del två kan man säga. Han är Tommy och den till Antwoord och lyckades. Ja, nu börjar man se hur man kan träna sig såhär, lite långsammare ifall man inte vill såhär, göra så fort där fram. Ja, exakt. Nice. Sen kan du stå så knä och göra framåt ungefär. Bravo! Sen gör du som Tommy. Kan du försöka göra som Tommy? Alltså göra en framåt. En så här. Fast handlar på fötter. Och den blev lite dålig så... Jag tror jag kan prova igen. Här, ta den. Och pausa inte videon nu. För då kan vi inte skicka upp den för det du blir. Ja, och nu ska Tommy visa hur det skulle ungefär när man har lärt sig. Ungefär ser det ut de där. Ja, och nu ska... Ni kan också se på förra gången. Då gjorde han också en sån här framåthåll. Fast det här kan bli bättre. Ja, så gjorde han ungefär förra gången. Så sen sist kan du göra så. Hej då! Hej då!